Pizzeria Sorba. Hallå? Hallå? Örnsköldsviks pizzeria. Hallå? Hallå? Ja? Det här är pizzeria. Ja, det är Örnsköldsviks. Capriccosa? Ska du ha en capriccosa? Hallå? Hör du mig? Ja, jag hör dig. Men du har ringt en pizzeria. Pizzeria Sorba. Till pizzeria? Ja, det här är Pizzeria Sorba. Nu, jag förstår inte. Du har ringt till en pizzeria. Ja. Vem, jag? Ja. Nej, det här är en pizzeria. Det där är en pizzeria. Ja, det här är Pizzeria Sorba. Hawaii? Det där är en pizzeria. Det här är också en pizzeria. Är det också en pizzeria där? Ja. Ringde du hit? Om jag ringde dit? Ja. Nej. Ja, men då har det blivit något fel. Ja. Okej, hej då.